Hej allesammans, det här är Maria. Jag hoppas att det är bra med dig. Välkommen åter på min kanal. Så vi fortsätter med de här videor angående challenge 25 dagar för att bli den bästa versionen av dig själv. Hur går det? Tar du den här challenge med mig? Gör du det för att du vill väl inte missa de här gratis tillfällen och bli motiverad? Så innan jag fortsätter vill jag utmana dig att prenumerera på min kanal. Prenumerera på min kanal för att bli och klicka på den här lilla symbolen som finns i hörnet när du kommer på YouTube. Så du blir informerad varenda gång jag skickar en ny video. Så ja. Men igår pratade vi om vikten om att sova tillräckligt helt enkelt. Om man vill reagera på ett positivt sätt, om man vill hänga med, då är det viktigt att man har sina sovstunder. Ja, det är sagt. Idag kommer vi att prata om produkter som är ganska trendiga nu för tiden. Det är de här produkter utan kemikalier, utan kemiska tillsatser helt enkelt. Och det finns flera anledningar till att men man ska börja och vänja sig och använda de produkterna. Jag i alla fall blev övertygad när jag gjorde jag forskade lite grann för att kunna göra video. Jag blev övertygad av dem. Och jag har skrivit ihop 7 anledningar till att jag tycker i alla fall alla ska börja och använda dem. Så hänger du med? Nu kör vi i den här videon. Det är några fördelar faktiskt som finns i användningen av de produkterna som är 100% naturliga. Alltså utan artificiella tillsatser helt enkelt, utan kemikalier. De ska bli minst 95% av tillverkad av produkter som kommer direkt från naturen, och även deras tillverkningsprocess ser till att när de är slut, alltså när du håller den här slutprodukten, den är till 95% helt naturlig. Visst är det spännande? Ja, men varför ska man använda faktiskt de här produkterna? Jo, först och främst, de är bra för din hud och de är bra för dina hår. Och för det andra, det är att de här naturliga produkterna, de luktar gott och de ser bra ut. Och för det tredje, det är att de är bra för din hälsa helt enkelt. Och för det fjärde, de vackraste kvinnorna på våran värld i alla fall har börjat att använda dem, och en del har även tillverkat egen varumärke i det 100% naturliga. Och för det femte, det är att men de produkterna, de skyddar miljön, så det finns ingen bekymmer för miljön när du använder dem. Och för det sjätte, de är tillgängliga. Du hittar dem överallt, du hittar dem på apoteket. Det är bara att fråga efter dem. Och på det 7:e poängen, jag har skrivit ihop några varumärken som jag tycker i alla fall är bra, representerar det här konceptet tillräckligt mycket när det gäller hur de producerar och hur de kommunicerar kring deras produkter. Jo, men vi går lite i detaljer. Varför ska du använda? Jag utmanar dig i alla fall att använda de produkterna som är 100% naturliga, för att de är bra för din hud och de är bra för dina, och de är bra för dig. Alltså, som sagt, det finns 95% av deras av de här, när du tar en flaska av hudkräm eller du tar din tvål,
den består av 95% minst av produkter som kommer direkt från naturen, vilket är spännande. Och deras tillverkningsprocess respekterar vissa stadier och normer som gör att när produkten är sluttillverkad, den består av minst 95% av dess naturliga konsistensen. Alltså när det blev plockat från jorden, ska man säga, det blir nästan samma sak du håller i din hand när du håller din tår, din kräm, din lipstift eller din shampoo eller vad det var. Så fort den är 100% naturliga, de säger till att den är så. Och de företag som tillverkar de produkter som är 100% naturliga, de har en sån aldrig lista, vissa listor av produkter som de kommer aldrig att tillägga i deras tillverkning. Så du kan bli helt säker när du använder de produkterna att de kommer inte att använda ingredienser som man kan inte läsa, alltså någon har sagt, om du kan inte läsa den, om du kan inte äta den, så ta den inte på ditt hud eller på dina ord. Så de försöker att undvika de produkterna som vi har svårt att läsa, oftast som står bakom våra flaskor. Istället för alltså de aldrig listorna, istället för de produkterna som de har plockat bort i deras tillverkning, använder de olivolja, honung, chia-kräm eller även frukter för att ge konsistenser, lukt och färg och sånt. Så det är någonting som man får ta till sig och försök och testa dem. Bli nyfiken på dem. Du kommer säkert att bli positivt överraskad. Och den andra anledningen är att de här naturliga produkterna, de är vackra och de luktar gott, som jag nyss har sagt. Alltså, de använder jordnära färger och när det gäller färgning av produkter har märkena med naturliga kosmetik övergivit det kemiska för att ge plats till det naturliga. Till exempel de tar karamell, som jag har sagt, de tar frukter, de kan även ta blommor för att ge färg och lukt. Tekniken har antingen mött naturen och varumärken, de erbjuder oss produkter som är respektfulla, effektiva och glamorösa. Så försök att prova om du hade kanske tänkt på om konsistensen blir bra. De har tänkt igenom det och de har hittat lösningar, så det luktar gott och det ser bra ut. Prova det. För det tredje, varför jag tycker i alla fall att du skulle testa de produkterna, det är att de är jättebra för din hälsa. Alltså, som jag nyss sagt, våran hud, den absorberar direkt alla produkter som man lägger på sig. Alltså, de skrev här till exempel paraben, som är ett konserveringsmedel som används i många icke-organiska eller naturliga produkter, anses vara potentiell ursprunget till vissa bröstcancer till exempel. En stor mängd av de aktiva ingredienserna i produkter av den naturliga ursprung har fördelen att inte använda giftiga produkter. Och det är en bra poäng. Så som jag har sagt, de produkterna du ska använda för din hud, om du kan inte äta dem, använd inte det på din hud helt enkelt. Svårare än så är det inte. Så gå i din badrum och börja och tänka om där. Det finns någonting som du kan göra för att hålla dig frisk. Och för det fjärde, anledningen till att jag tycker i alla fall att man kan använda produkterna, det är att de kvinnorna som är de vackra kvinnorna, de kvinnorna som
de kosmetiska brand brukar de använda för att göra deras reklam, för att övertyga oss i alla fall om att deras produkter är de bästa som finns på plats. De har börjat själva att använda de produkter som är 100% naturliga. Jag menar Gwyneth Paltrow, Marion Cotillard, Monica Bellucci, Eva Herzigova eller Jessica Alba. Jessica Alba har sin egen varumärke i det 100% naturliga. Så prova och gör din egen åsikt om de produkterna. Prova bara, så får du se om det är någonting till dig eller inte. Och för det femte det är att de här produkterna, de skyddar miljön. Varför säger jag så? Alltså, till skillnad från de petrokemiska produkterna är den naturliga kosmetik generellt utformad enligt produktionsmetoder som är icke-denaturerande. Alltså, de vill så pass hålla den slutprodukten nära den naturella tillsatsen, så att de respekterar en process som är icke skadande för vår miljö helt enkelt. Och det är jätteviktigt nu för tiden. Alltså deras avfallhantering, deras design, deras återvinningsbara förpackningar, det betyder jättemycket. Det är produkter som är genomtänkt från A till Ö, skulle man säga. Och för det sjätte anledningen till att jag tycker i alla fall att man ska använda de här produkterna som är 100% naturliga, det är att de är inte så dyra och de är helt tillgängliga. Man hittar dem på de flesta apotek. Det är bara att fråga när du kommer fram och säger att du vill ha ett produkt som är 100% naturliga. De kommer att ge dig förslag. Så det är inte att du måste utforska jättemycket. De finns överallt. De finns att hitta. Det är bara att fråga när du kommer fram på apoteket. Och jag har skrivit ihop några märken som jag tycker jag har hittat på nätet. Och jag har surfat lite grann på deras sidor. Och jag tycker att de är ganska bra varumärken i det. De representerar det 100% naturliga kosmetik. Det är först och främst myaroma.se. Jag kommer att lämna beskrivning av min speech under videon, så du kommer att hitta de sidorna under videon om du vill klicka dig runt och bli inspirerad. Det finns även ett märke som heter Zoa Organic Makeup. Den hittar du på svenskhälsokost.se. Det är ett affär som bara promotar, som bara säljer de produkterna som är 100% naturliga. Och jag har hittat mariaåkerberg.com. Hon är svensk och hon hade svårt att hitta någon produkt som var bra för hennes hy. De tagit fram egen varumärke helt enkelt, och den är 100% naturlig. Och den täcker från hår till tå. Så gå igenom, bli inspirerad, tänk på dig själv, tänk på miljön och använd det 100% naturliga helt enkelt. Jag hoppas att du blev övertygad i alla fall att bli nyfiken på de produkterna och att klicka dig runt och se. Kanske köp en produkt och prova och se om det är någonting för dig. Jo, men det var allt för idag. Jag hoppas att du blev inspirerad och att du kommer att lämna mig en kommentar. Gilla den här videon och även prata om ämnet med en vän, med en släkting. Bara lyft frågan och se vad de tycker. De kanske har andra tips till dig
som du kan dela med oss sen i kommentarfältet. Jo, men det var allt. Imorgon vi kommer att prata om vikten att använda det fortfarande 100% naturliga produkter, men den här gången i rengöringen av ditt hus, av ditt av utrymmen där du bor helt enkelt. För att kemikalier de kan lukta ganska starkt i huset och de produkterna som är naturliga de hjälper oss att bli av med de här starka luft. Så häng med så får du veta mer. Jo, men innan jag slutar vill jag utmana dig att älska andra, men först och främst älska dig själv. Kärlek är mäktig och vi hörs.